Personlig skyddsutrustning används när andra åtgärder inte är tillräckliga. Inom tandvården handlar det om många olika typer av utrustning. Exempelvis handskar, munskydd, skyddsglasögon och hörselskydd. Personlig skyddsutrustning skyddar mot smitta och kemiska riskkällor. De minimerar hälsorisker och bidrar till en säker arbetsmiljö. Rätt skyddsutrustning är ju viktigt. Kommer jag in som tandhygienist, jag kommer hit med min patient, då ska jag ju kunna känna mig trygg med att jag inte får patienten harklar sig eller hostar, att jag inte får någonting i ögat. Det finns ju risker, man kan bli smittad. Det finns ju risker med att jag smittar patienten. Det behöver inte bara vara patienten som smittar mig. Så ur det perspektivet, det är superviktigt. Sen har vi ju det då även till exempel när man ska slipa på en bettskena. Då har vi en liten mobil box eller genomskinlig transparent låda där man kan gå in liksom, så att man kan borra och minimera damm och små partiklar i luften inne på behandlingsrum. För det är ingenting man vill, varken behandlare, tandsköterska eller patient andas in. Det är väl det som är gemensamt. Sen har vi ju då det här med individ. Det är ju våra hygien, skyddsutrustning, rutiner. Innan du tar på dig din personliga skyddsutrustning så är det några saker du behöver tänka på. Du behöver se till att du har satt upp långt hår. Du behöver se till att du har en kortärmad tröja på dig. Du behöver se till att du har rena händer och kortklippta naglar. Du behöver också ta av dig smycken som är bylsiga och kan samla bakterier. Och sen sätta även handsprit på innan du sätter på dig skyddshandskarna. Och sen när du även har tagit av dig handskarna så ska du också sprita händerna. När det gäller den personliga skyddsutrustningen finns det många olika sorters utrustning som skyddar dig. Hörselskydd. Daglig exponering för höga ljudnivåer från tandvårdsutrustning kan leda till hörselskador. Beroende på bullernivån i kliniken kan olika former av hörselskydd vara nödvändiga. Ögonskydd. För att skydda ögonen mot stänk, damm och kemikalier är det viktigt med ögonskydd. Skyddsglasögon eller visir bör ha sidoskydd för att ge ett fullständigt skydd. Skyddshandskar. Handskar skyddar mot smitta, kemikalier och irriterande ämnen. Det finns olika material att välja mellan beroende på användningsområde, till exempel nitril. Munskydd. Munskydd skyddar mot stänk och ska förebygga infektioner samt hindra smittspridning mellan patienter och tandvårdspersonal. Skyddsförkläden. För att skydda kläder och hud från kontamination med biologiskt material eller kemikalier är skyddsförkläden nödvändiga. För att den personliga skyddsutrustningen ska ge ett bra skydd måste den användas på rätt sätt, vara individuellt utprovad när så behövs, vara av rätt material eller typ som ger ett bra skydd mot de kemiska produkter och ämnen man kommer i kontakt med. Vi jobbar ju aktivt och vi påminner varandra. Använder du hörselskydd? Hur går det? Hur går det med visiren? Vilken visir tycker du om? Ja, men den var inte bra, den klämmer där vid örat eller vid näsan. Ja, men vi hittar en annan modell. Vi löser det. Så vi peppar varandra väldigt mycket. Utmaningarna kring skyddsutrustning skulle jag säga, det är mycket ta av och på. Och har man en lite längre behandling där det krävs en annan typ av sterilitet, till exempel en rotbehandling, så kan det ju vara man behöver vara lite kreativ för att komma på hur man ska kunna typ föra en journal samtidigt som man behåller sin sterila miljö utan att man kanske behöver ta av och på sig skyddsutrustningen flera gånger under behandlingen då det tar tid. Så ska vi sätta på det här skyddet som skyddar sköldkörteln. När du arbetar med röntgenutrustning är det viktigt att du följer strålskyddslagen och Strålsäkerhetsmyndighetens föreskrifter. Reglerna säkerställer att du använder utrustningen på rätt sätt och skyddar både dig själv och dina patienter från onödiga stråldoser. För det första så ska ju patienten ha alltid TRUIDEA-skydd. Det är viktigt att ha rätt riktmärke på själva sensorhållaren. Det är viktigt med hur man placerar sensorn i munnen. Man vill inte utsätta patienten för onödig bestrålning. Man vill inte ta om röntgenbilder. Det ska göras noggrant.
Och så ska man ut bakom vår lilla blyvägg. Vi har ett x antal millimeter bly i skydd i väggarna. Vi tar ju kanske 4 bilder per patient och vi kanske har 20 patienter om dagen. Så att om jag skulle stå kvar i rummet i hela min yrkeskarriär så skulle det inte vara så bra för mig. Men om man är patient och tar en röntgen kanske en gång vartannat år när man är på sin rutinundersökning och sen så kanske några extra bilder om det skulle behövas, så är ju det extremt liten stråldos. Vi validerar våra röntgen en gång om året. Det gäller att ha för varje rum separata exponeringsscheman. Det är arbetsgivarens ansvar att se till att det finns rätt arbetskläder och rätt arbetsutrustning på plats och att alla får utbildning i att använda den. Vi brukar alltid köra en introduktion med varje nyanställd. Vi går igenom skyddsutrustning, vad gör vi om olyckan är framme. Personlig skyddsutrustning är en grundläggande del av en säker arbetsmiljö. Kom ihåg, använd alltid rätt skyddsutrustning för uppgiften. Se till att utrustningen är anpassad och fungerar för just dig. Tillsammans kan vi skapa en trygg och hälsosam arbetsplats.